Så Magnus, jag bryr mig inte Betnér, blev tydligen så kränkt av min video om honom att han länkade den 3 gånger på Facebook. Och som du kan tänka dig så blev det goda vänsterhatet omedelbart. Herrejösses, snacka om att du måste vara tappad bakom cirka 10 vagnar. Betnér har argumenterat i person emot althögern många gånger. Och bara för att man inte är född här så betyder det inte att man inte kan vara rasist. Du är verkligen totalt dum i huvudet. Swisha folk dig? Jösses. Och för den delen, vem är det som är lättkränkt som måste lägga ut en video som det här? Väx upp och börja tänka själv och inte vara kopiera swish-fakande wannabe-idioter som sitter och skriker i bilen. Råkar du ha breda erfarenheter av heroinmissbruk? För det var inte särskilt många sammanhängande ramsor av logik här. Jag äger inte en bil. Miljövänlig blatte här. Lättkränkt är när man lipar över näthat samtidigt som man näthatar själv och inte ens vågar ha sina kommentarsfält påslagna för att din kändisnarcissism gör att det känns som våldtäkt. Och 3. När jag bad om exempel på Betnér i debatt mot althögern många gånger länkar den här dumjäveln bara ett klipp från 2010 med den konservativa kulturnationalisten Jimmy Åkesson som inte ens är en debatt. Det är en talkshow med flera gäster, där Betnér ställer ett par efterblivna frågor och blir överkörd av svaren. Som att kvinnor måste täcka sina ansikten och ibland hela sina kroppar för att... Men det finns väl ingen sån lag i Sverige? Det finns ingen sån lag, men det finns ju människor uppenbarligen som tvingas bära slöja. Det finns ju massa svenska folkdräkter som har slöja till exempel. Det är lite skillnad på det och en riktig debatt. Sådana som Betnér inte gör. Sådana som jag har gjort mot exempelvis Kristoffer Dullny eller Aron Flam. Men med tanke på att Sket ner numera bär AFA-kläder för att visa sitt stöd för extremvänstern, en politisk gruppering vars definition av fascism sträcker sig ända till Moderaterna, så är det väl inte konstigt att han inte tror på debatter eller yttrandefrihet. Jag förstår verkligen inte varför folk fått för sig att han skulle vara liberal. Betnér har ju rätt, du och dina följare saknar intelligens. Du har spridit exakt samma hat i flera år nu. Du saknar verkligen kapacitet att växa som människa. Din hjärna kan inte utvecklas, vilket är anledningen till att du tror att du och dina följare är smarta. För alltid fast i din lilla bubbla som är din lilla YouTube-kanal. Min kanal är större än Magnus. Det här är en psykotisk brist på självdistans som vi bevittnar här. Men nu när jag ser att du prenumererar på Feministiskt initiativ så är jag inte direkt förvånad. Jag sprider tydligen hat när det enda du kan göra är att förolämpa. Och du är inte ens särskilt bra på det. Du är ett tragiskt skämt. Inte lika tragisk som Magnus skämt. Din härskarteknik är pinsam. Du klarar inte ens av att låta nedvärderande. Du låter och framstår bara som extremt korkad. Det här stämmer så mycket mer om dig än vad det gör om mig, lilla putteknutte klittafitta. Jag märker att Magnus publik gillar hans projicering så pass mycket att det inte bara är han som sysslar med det. Ha! Vilken tönt du är! Nej! Jag har blivit sårad! För det är så viktigt för mig att sossar tycker jag är häftig. Det är ju uppenbarligen hela poängen med den här kanalen, eller hur? Det mest kränkande med era förolämpningar är hur jävla dåliga de är. Som en professionell, intellektuell och konstnär så lider jag av er brist på kvalitet. Och mångfald, det får vi inte glömma. Det blir inte särskilt mycket mångfald när ett gäng vänsterrobotar ställer sig på led och säger tönt. De här 9 minuterna och 3 sekunderna kommer jag aldrig få tillbaka. Vad är det här för skit? Tack för att du såg hela videon. Det är inte alla som gör det. Och det är viktigt att ha ett ordentligt underlag för sina åsikter. Även när dessa åsikter gör det tydligt att din morsa borde ha svalt dig. Många verkar ha krupit fram under djupa stenar och rötter och hittat ett tangentbord och en röst. Ja, du behövs, Magnus Betnér. För fan vad hemskt det är när folk hittar en röst i samhället. Det är ju verkligen ett stort problem. Yttrandefrihet och demokrati, staten och kapitalet. Jag ser ett krig blossa upp här. Om det här är någon slags krig så förklarar det verkligen varför Magnus har ett sharia-skägg. Ja, du är fortfarande en jävla tiggare idag. Vilket yrke du har. Är det här riktat mot mig eller Mohammed Betnér? För han brukar länka sin Swish oftare än vad Joakim Lamotte gör. Så i så fall är det ganska imponerande hjärngymnastik ni måste ägna er åt för att kunna förolämpa åt Betnér.
På tal om vilket så kan vi väl kolla in hans Facebook-inlägg. Den här stackaren behöver en tumme upp. Nej, jag är inte emot sloppy seconds. Om ni klickar gilla på mina videor, kommenterar eller delar så hjälper det ganska ordentligt med algoritmen och rekommendationer. Det gör min kanal mer synlig helt enkelt. Så om ni vill stödja denna kanal är det ett väldigt enkelt sätt att göra det på. Bara ett knapptryck bort. Gillningar är också ett sätt att visa YouTube vilka kanaler du vill se oftare i ditt flöde, så det borde hjälpa lite med notifikationer också. Jag uppmuntrar er även att kolla in min Twitter, Telegram, BitChute, Library och bokmärk gärna min hemsida. Kom ihåg att jag laddar upp en gång i veckan, för en stor del av min publik blir inte notifierade om videor, så det kan vara smart att söka upp min kanal självmant också för att se vad jag har kokat ihop. Jag tror hans kanal går sådär. Förr i tiden fick man hundratals arga mejl när han vevade. Nu, totalt tyst. Inte ett mess, inte ett mejl. Inget i meddelande förfrågningar ens. Jag tror till och med töntarna känner igen en tönt. Så ge Angry Foreigner en kram. Ja, är du säker på det här? För jag köper det inte alls. Alltså för det första, jag vill inte att folk skickar Magnus hundratals mejl. För det är bara irriterande. Och jag vill inte rikta näthat någonstans. Det är inte konstruktivt. Det får inte mig att se bra ut. Ska man kommentera något så får det vara en genomtänkt kommentar som manar till eftertanke. Annars är det lika illa som vänster. Det är min officiella policy. Det jag sysslar med dessutom är underhållning och satir. Så det är ganska uppenbart att folk inte ska ta efter mig oavsett hur vitsig och sexig jag är. Men jag kan inte tänka mig att min kanal framkallade hundratals mejl. Jag tror dina egna ord gjorde det. För din video om Ikea-moden var så efterbliven att den nästan fick 1 miljon tittare. Den uppmärksammades dessutom på väldigt många håll i flera medier. Min video däremot var inte lika populär som din och kommenterade bara något som alla redan kände till. Så jag gillar inte den här bilden vänstern vill måla upp av mig som någon slags hatrunkledare. Det är ni rödingar som tänder mest på sånt. Jag uppmanar min publik till sunt förnuft. Det är en väldigt nischad modell jag kör med här. Vad är detta förresten? Ni som jämför Italien och Sverige. Hur många av er har farmor eller farfar under samma tak? Jag gillar verkligen hur regeringen hanterat coronakrisen och jag gillar extra mycket att de inte inför massa förbud som inte behövs. Man riktigt hör hur det ryker i fascisterna nu när det är kris på riktigt och samhället fungerar lite för bra för deras smak. Svårt att hävda systemkollaps i ett system som inte ens kollapsar när det kollapsar. Sure. Jag tror faktiskt en del börjar inse hur jävla illa det här hade gått om... Svårt att hävda systemkollaps i ett system som inte ens kollapsar när det kollapsar. Tror faktiskt en del börjar inse hur jävla illa det här hade gått om SD hade styrt istället. Nej, Sölvesborg har hanterat det här mycket bättre och med mycket större medmänsklighet än övriga kommuner i Sverige, särskilt Stockholm. Det är bortom psykotiskt att rikemanskommunisten skriver sån här skit när ambulanser tvingar köra runt folk i timmar på grund av resursbrist. Sjukvårdspersonal har inte ens tillräckligt mycket skyddsutrustning och Sverige har abnormalt höga dödsfall, särskilt på äldreboenden, för att personal instruerades att inte använda skyddsutrustning och inte ens ge patienter grundläggande behandling som syrgas. De blir tillsagda att inte köra folk till sjukhuset. Men istället länkar Betnér till det här lögnaktiga fanskapet som fortfarande får betalt av Folkhälsomyndigheten trots att han hävdas vara oberoende expert i media. Betnér hävdar vidare att det inte alls stör alldeles för många i onödan. Med felaktig psykostatistik hävdar att Sverige räknar dödsfall bättre än alla andra länder, trots att Sverige inte ens räknar många dödsfall på äldreboenden, för de kördes ju aldrig till sjukhuset och blev testade, så då räknas det inte. Nej. Sen avslutar han med att göra narr av Jimmy Åkesson som vill masstesta befolkningen och hålla folk trygga. Det här är alltså Var inte rädda 2.0. Först ville han att alla skulle ignorera överrepresentationen bland vissa grupper med våldtäkter, mord och terrorattacker. Och nu ska vi ignorera hur staten nekar våra pensionärer grundläggande vård och syrgas så att de kan massmördas, så att vi kan få mer plats för nyanlända. Det låter precis som man hade kunnat tänka sig att en kändiskommunist utan egna tankar låter. Ja. Notera även att varken Sharia Betnér eller hans Mensa-kvotföljare lyckas framföra ett enda påtagligt motargument till något jag sa i min video. Inte ett enda sammanhängande
resonemang. Istället ser vi bara barnsliga försök till härskartekniker. Så som vanligt är det vänstern som är roten till allt hat. Internationella krama en tönt-dagen. In på YouTube och krama. Eller näthata om man ska läsa kodord. Töntarnas kronprins är ute och vevar igen, ser jag. Ovanligt tyst hos mig. Han måste ha blockat alla. Det roliga är att på just den här statusen så deltar Magnus Dennert i näthatet. Han jobbar på SVT och är en av nyckelfigurerna i godhetsorganisationen Jag är här. Eller Jag är sär, som sägs kämpa emot näthat. Och här är han själv och deltar i näthatet. Det här hade varit djupt förvånande om det inte vore det mest typiska mönstret för den svenska vänstern. Det argaste man kan göra töntarna, förutom att kalla dem töntar, är att stänga av kommentarerna på YouTube. Till slut börjar de leta upp flera år gamla grejer som man inte har stängt av och kommenterar där istället. Älskar töntarna. Tycker du det här är något att skryta med? Jag är så överkänslig och delikat att jag blockar folk hela tiden. Alla som skriver näthat eller kritik. Block, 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 block hela tiden. Och det borde du skämmas för. Du, inte jag. För jag är överstående. Men gud, vilket svammel. Ja, jag har inte kollat på videon. Sure, gumman. Jag bara konstaterar att det har gått 11 dagar och inget har hänt. Okej, så jag sprider inte näthat då. Uppenbarligen är all kritik du får helt på grund av dina egna ord. Det har noll med mig att göra. Men du delar alltså min video 3 gånger på din Facebook-sida, trots att du inte har sett den. Intressant. Snacka om konspirationsteoretiker på pundarnivå när du inbillar dig att hat endast kan uppstå ifall någon med många följare kritiserar dig. Det kan tydligen inte uppstå på grund av saker du säger helt på egen hand eller när du förolämpar hundratusentals människor i Sverige för att de inte håller med dig politiskt. Där kan vi snacka bortskämt rikemanskomplex. Att kalla hela min följarbas, som består av både vänster och höger, invandrare och svenskar, unga som gamla, för oknullade svenska althögerpojkar och incels är väl ett exempel, ett av många, på den sortens uttalanden som gör att man lockar till sig hat. Men min publik är så snäll och trevlig att de inte ens kontaktar dig efter senaste videon. Det säger en del om hur fantastiska de är och även en del om hur ofantastisk din följarbas är. Inshallah på den! Ha! Någon plockade fel svamp i skogen. Herregud, han behöver ingen kram. Han behöver en mors kärlek och en snuttefilt. Försöker den här batikhäxan ragga på mig? Jag är inte den sortens flykting och jag har redan mitt permanenta uppehållstillstånd. Thank you very much. Ja, schysst att du hjälper dem med mindre förstående. De är också människor, påstås det. Just det, för folk som inte håller med dig slutar vara människor. Det förefaller ofta man får nazistläger-vibbar av den goda vänstern. Han behöver inte en kram. Han behöver en kompis. En kompis med öl. Okej, så det finns många vettiga människor i Magnus följarbas också. Den här goda mannen har ju uppenbarligen en hel del kloka tankar. Han behöver bara stryka kompis ur den där ekvationen. Dock, för när du föreslår socialt umgänge för en autism-trollkarl level 200 så ger det mig bara panikångest. Öl däremot är raka motsatsen till ångest för mig. Så ni vet vart ni hittar min swish. Det är bara att swisha. Swish, swish, swish. Så blir en vänsterpartist jätteledsen. Hej kompis! Jag noterar dessutom att en av de mest populäraste kommentarerna i hans kommentarsfält här sågar Betnérs barnslighet och kräver bättre ton. Det är ju ganska roligt, kan man tycka. Han är väldigt söt, men jag trodde han slutat med YouTube. Och du är inte ensam om det. Som jag tog upp i senaste videosvaret så är skuggbanning helt äkta. Det är numera officiell policy som YouTube har gått ut med. Och jag har många gånger fått höra att folk tror jag slutat med YouTube trots att jag laddar upp oftare än någonsin. Det är ganska absurt med tanke på att detta ofta rör sig om människor som är väldigt engagerade och faktiskt vill se mitt innehåll. Så vänstern fick precis det de ville.
och till följd så har internet blivit mycket mindre roligt. Men det finns ett antal saker du som supporter kan göra för att hjälpa till här och se till att få uppladdningar oftare. Så här är min lilla guide till YouTube i mjukcensurens ålder. Och jag använder de här tipsen med mina favoritkanaler själv. Bokmärk gärna den här länken, jag kommer länka den i kommentarsfältet, och använd det här specifika prenumerationsflödet för att navigera YouTube istället för hemmaflödet som mest består av rekommendationer. Det är markant skillnad på upplevelsen då prenumerationsfliken enbart visar uppladdningar från dina prenumerationer, medan hemmaflödet är mer till för att upptäcka vad mainstream-medier tycker om saker. Du kan också testa att klicka alla notifikationer i ringklockan för att se om det fungerar för dig, men kolla gärna upp kanalen självmant ibland ändå för att se ifall du missat uppladdningar, då väldigt många klagar på att notifikationer ändå inte funkar ordentligt. Och sist, men absolut inte minst, klicka gilla på varenda video jag gör. Nu för tiden handlar inte gillningar om vad man faktiskt gillar, utan det har mest blivit ett sätt att manipulera sina egna rekommendationer och skicka en signal till YouTube om vilka kanaler man vill se mer i sitt flöde. Det hjälper också andra att se min kanal oftare, då engagemang är en av nycklarna till att påverka algoritmen. YouTube funkar alltså likadant som Facebook nu för tiden, där gillningar avgör hur många som får upp något i sitt flöde. Så detta är mer ett sätt att stödja en kanal i allmänhet istället för vad som sägs specifikt. Ni kan också prenumerera på min nya kanal som jag har tänkt börja ladda upp på istället och eventuellt flytta över till helt och hållet. Detta för att undersöka om engagemang och tittarsiffror kommer funka bättre där. Varannan uppladdning kommer nu ske på den här kanalen, så håll gärna utkik på båda, för jag kommer hålla båda vid liv ett tag och jag ser fram emot att göra detta experiment med er. Tack för att ni tittar!